Välkommen in. Va fan? Har ni hängt upp dörrar på det hållet? Jävla otryck. Ja, det han gör av Markmatt. Han har hängt upp dörrar på fel håll. I Flakeberg, vi har inte en dörr som hänger på det hållet. Det är ju vansinnigt för att man har... Skit i det, nu är vi inne på Falkenbergsrevyn. Fan, vad roligt. Nu är det dags att röra om. Röra om, röra om. Vi vispar vilt och ropar kom. Ropar kom, ropar kom. Kom hit och smaka Everard. I 20 år har det hållit på och brötat och dummat sig här inne på teatern. Nu ska vi få titta på lite vad de har hittat på under alla dessa år. Och då behöver vi popcorn och så ha riktigt mysigt. Nej, men det är en fantastiskt rolig scen att stå på. Och människorna man jobbar tillsammans med, och det är helheten. Nu bär det av, nu vill vi alla smaka på med sänkare. Nu vill vi alla smaka på med sänkare. Vad var det som fick Noak att bygga en ark? En sänkare, en sänkare. Vad var det som gick snett borta på Forsmark? En sänkare, en sänkare. En liten sänkare. Det är en ynnest faktiskt och fått vara här i 20 år, och det har gått så bra. Publiken är så jättenöjd, så ja, det är skönt. Jag skulle faktiskt vilja sitta och se revyn så här också. Vi får ju bara se den på film, och det är väl skojigt det också, men det hade varit väldigt skojigt att se den så här live. Många rika fattiga fler i landet med sin stjärnbanner. Vem får betala? Det är kris, tufft att vara världspolis. Vart tror du vägen? Var blir det avrikat landet? USA. Vart tog du vägen? Var blev av rika landet USA? Ja! Turnerade som dansbandsångerska i under 8 år. Sen fick jag den här förfrågan att vara med i revyn, och då var det nog främst som sångerska. Men kära du, du har läget helt och till. Så vi att det finns en bostad att flytta. I Rosengård är det fint, ja. Så fick jag göra ett väldigt skojigt nummer där jag fick kombinera måleriet med sången, för att jag är även konstnär, och det var ju väldigt kul att få kombinera det på scen. Var liten gumma kan klo. Var liten gumma kan klo. Jämför nu är alltid trötta, men vi står i. Fast vi är nötta, man får stå på. Om man ska få det som man helst vill ha det. Och jag tror inte att det var någon i publiken som såg vad det var jag målade. Det var mest svarta kluddar här och där. Men sen när jag hade sjungit färdigt så visade det sig då vad det blev på tavlan. Vad som jag, häng med i svängen och somna sen. Så nöjd i sängen för Var en liten gumma kan knu. Men sen så fick jag ju
faktiskt första året. Även roller i sketcher och så. Så att jag har väl utvecklat den biten också under åren. Och nu så ska du träna fotboll. Ja, de säger det. Hur svårt kan det vara på en skala? Det ska väl lösas. Ja, men du har utbildning. Förlåt? Du har utbildning. Ja, jägarexamen. Ja, du. Hur vill du nu utveckla svensk fotboll? Alltså, många tycker att det skjuts för lite. Alltså, ja, men då kan man väl bara ta sig till Biskopsgården i Göteborg och rekrytera ett par grabbar där. Där skjuts det ju ganska friskt. Sverige skulle ju byta förbundskapten och under hela revysäsongen visste man inte vem det skulle bli efter. Och då tänkte vi, då lanserar vi ett starkt namn, eget namn. Du, om Sverige får straff, hur resonerar du då? Ja, då får man ju hoppas på villkorligt, va? Okej. Men skulle det gå högre upp i instanserna så har jag faktiskt kontakter ända upp i högsta domstolen. Okay. Då har man ju alltid hoppas på en kvinnlig domare. Jag menar om man får resning. Ett bonnapar från Västergötland som så var, bodde på sin lilla gård där Gunnar ju bor kvar fortfarande. Ja, men det tycker jag inte riktigt rätt. Det tycker jag är synd om de stackars gajarna. Vem var det synd om? Gajarna, det tycker gajarna? Jag är synd om. Vad är det för ett ord? Ja, har du börjat läsa bulgariska, älskling? Nej, men det heter ju så, Gunnar. Nej, det finns inget ord som heter gajarna. Det är en fiskart. Men gajarna finns inget som heter. Förstår men du? Gunnar, det heter ju en gaj, flera gajar. Nej, nej, det var... lilla älsklingen. Vad heter det då? Det en gaj, flera gajsare. Måste det ju bli. De var rätt inskränkta, men de läste ju tidningar och tittade på tv och hade ju åsikter om allting i hela världen. Och de visste bäst. Tyckte de. Jag vill köpa en ny tröja. Va? Köpa en ny tröja? Vad fan, du har en tröja. Har du inte det? Jo, jag har svara en tröja. Svara mig ärligt, har den gått sönder eller är det något fel på hon? Nej. Nej, varför i herran frisar du då lägga ut slösa pengar på en ny tröja? Ja, därför att den är 18 år, Gunnar. Det här var tråkigt, Gunnar. Det var mycket tråkigt. Nu gick du precis miste om ett stort kalas, du. Vad då för kalas? Ja, för jag har funderat sedan en tid tillbaka. Hade du haft den i 2 år till skulle vi ha stort 20-årsjubileum på den. Men jag kunde väl få åka till GK så handla mig... Ingen vill veta vad du köpt i tröja. Vissa tyckte det var för jäkligt att staten skulle subventionera en tablett som... skulle förbättra erektionen hos vissa män då. Det kunde de gott betala själva, men... Och vissa andra tyckte ju då tvärtom. Du, i Finland har flickorna blivit så magra sen grabbarna börjat knapra Viagra. Så otroligt svullen den blir apparaten. Vem fan har tid att tänka på maten? Men den lille dansken, han tog det så roligt. Han sa den har vuxit så helt otroligt. Öresundsbron, den är nästan klar. Den sista delen, det är den jag har. Men en norrman, han var i Sverige och handlade. Han ville sin fröjdepinne förvandla. Han sa, för till fan vad den är svullen. Jag får den nog aldrig genom tullen. Det är ju vårt stora nummer. Det har ju varit. Jag har spelats i hela Sverige. Alla revygängen tror jag köpte det numret. Men en man ifrån Karlstad, han har på tabletten. Han sa det är värst när jag går på toaletten. Den växer och växer så lång blir kallen så när jag kissar så står jag i hallen. En gammal skåning gick in till sin fru. Han sa lilla gumman, jag är redo nu. Hon sa, min gud, den är ju stor som mina denner. Nu måste jag nog plocka ut mina tänder. Det har vi spelat och rabblat de här verserna hur många gånger som helst. Och varje gång vi gör det så det är lika kul. Men många tyckte att rågat var måttet när farsoten spred sig ända till slottet. Silvia sa, jag ser snoppen och pungen. Det är någon där bakom. Åh gud, det var kungen.
Men i Gnosjö det blev det ganska så pyrt. Vi tyckte att priset var alldeles för dyrt. För i Småland, där vet ni, vi sparar på pengar. Vi grunnar ett tag. Sen lät vi den hänga. Då hade ju allt hänt med skriverierna om kaffeflickorna och kungavännerna och den här boken som heter Den motvillige monarken. Så att, ja, då var det lite lockande att göra som en liten fantasilek om Silvia som ju var väldigt klok och inte sa någonting i den debatten. Men att, då gjorde vi en liten lek om vad tänkte hon egentligen? Kära barn, den motvillige maken och jag vill ge er några råd och tops inför era präktenskap. Vi vill berätta lite om blommor och svin. Jag minns själv när kungen och jag var nytvära. Och i början då gick det fett till i sänghammaren. Och sen blev det bara mer och mer sällan. Ja, det är tråkigt, men oroa er inte, för det finns en utlösning för allt. Det är bara att bita i det sura äcklet. Musik, humornummer har ju blivit min grej. Jag tar ju liksom en fiol och så kanske jag vänder den på fel håll. Och... återkommande nästan varje år hör jag något sånt där lustigt nummer med instrument. Någon gång i mitten på december där så gör ju Jan Josefsson sitt program Uppdrag granskning och driver stenhårt med ICA. Och vi känner att det här måste vi bara med. Så vi lyfter bort ett annat nummer, skriver en ny text och repeterar in köttfarsen. När jag kommer till jobbet blir jag som förbytt. Vareviga dag händer det något nytt. Då plockar jag fram min kniv. Sen tar jag fram mitt kött. Sen jobbar jag mig död. Trött köttfärsbutiken i kvarteret där du bor. Gammel köttfärs, vi bara mala. Mycket mera än du tror. Gammel köttfärs, vi packar färsen flera gånger varje dag. Gammel köttfärs, om den är gammel, det vet ingen mer än jag. Ja, alltså jag tycker att det är ju hederssak att göra granskande journalistik som sen dyker upp i en revy. Det är ett gott tecken tycker jag, för det var också så att det var ett av de reportagen av alla man har gjort genom åren som slog bland svenska folket så till den milda grad att jag kunde knappt gå ut eller sätta mig i en taxi eller någonting utan att behöva snacka om kötthantering och köttfärs och sånt där. Uppdrag granskning på tv är ett jävla skit. Smyger den hemska Janne Josefsson hit. Då ska vi stoppa han i vår kvarn. Och sen har jag funderat, han får nog bli marinerad. Köttfärsbutiken i kvarteret där vi bor. Gammel köttfärs, vi maler Janne. Han är tung och han är stor. Gammel köttfärs, vi plaster upp han i små mjuka paket. Gammel köttfärs, att det är Janne, är det bara jag som vet. Och det är också i sin tur ett tecken på när de tar upp ett reportage i en revy att det har slagit bland folk. Och det ska man vara jäkligt glad för som granskande journalist när man når de höjderna tycker jag. De är viktigare än kanske tv-recensioner och sånt här. Så att det, jag tog det som ett jättegott betyg. Köttfärsbutiken i kvarteret där du bor. Köttfärs, visst vi kommer alla mycket mera än du tror. Köttfärs, vi har väl aldrig någon
kunder skrämt. Det är väl humor att servera lite skämt. Tydligen hade jag imiterat 4 stycken statsministrar, en nuvarande Reinfeldt och Bildt och Ingvar Carlsson och Göran Persson. Trevligt att vara här. Mycket trevligt att vara här. Carl, det var länge sedan du var statsminister. Ja, förvisso. Men allt är ju relativt. Just det. Allt är relativt. Fredrik Reinfeldt, du är då vårt lands färgstarkaste politiker. Hur är det att vara statsminister idag? Ja, det är ett väldigt roligt jobb. Jag är glad hela tiden. Hur menar du då? Ja, jag får ju bjuda på mig själv, visa starka känslor och ha ett hett temperament. Okej, okay, tack. Ni ska möta i dressinen till vänster Göran Persson och... Jag heter Ingvar! Jag håller på Älvsborg. Jag hoppas på mycket frågor om Borås, eller hur, Göran? Ja, det spelar inte så stor roll. Det är jag som är lagkapten och... Jag hade nog klarat det lika bra själv. Och då bara Magnus kläcker ur sig där. Men varför gör vi inte ett nummer av det här? På spåret. Ja, jag kan nog göra Christian Lok och Fredrik Lindström också. Och där tog ledtrådarna slut. Alla ledtrådar utan att lagen kunde lista ut vart vi på väg. Vad säger våran domare? Vad trevligt, kul att jag får komma tillbaka till Signas igen. Det är första gången det händer på spårets historia att man inte kan det trots alla ledtrådar. Vi fanns så dåligt, säger han. Men som vi hörde att båda lagen ovetna som varandra ställer sig frågan vem som kör tåget, så kan jag som en extra ledtråd avslöja att lokförarens namn är Anders Borg. Då vet jag svaret. Vi är på väg käpprätt åt helvete. Tack för ikväll. Jag är jourhavande festpriser på Rosenbads kansli. När någon vill ha party är det jag. Det är jag som har jouren ikväll. Det är jag som har jouren ikväll. Och precis som alla andra dagar så sitter jag här ensam kvar. Men jouren ikväll, det är jag som har jouren såklart. Det är jag som är en jourhavande glad moderat. Ja, kom igen då! Ja, det var mycket tjo och tjohej. Och jag minns att när vi spelade in den så var det någon som hade spilt vatten på scenen så att jag... Jag ramlade där i min lilla solodans och det skulle inte alls vara så, men det var väldigt passande. Det var många som skrattade åt det. Och nu att jag fått byta yrke, inte gör väl det ett skvatt. Nej, jag gör som varje moderat, jag ägnar mig åt att åka runt och jobba svart. Det jag tycker är så ultimat med revy, det är ju att man får göra både och kasta sig mellan olika genrer och mellan olika nummer. Det, och fort går det och det är inga döda punkter. Nej, vet du vad? Det var bara Gullan som meddelade att Udda har gått och blivit impotent. Jaha, det var väl trevligt. Vad var det han var innan? Disponent! Det är alltid skojigt när det går fram. Ja, inte sant? Ja. En dam som jag känner varmt och starkt för. Den damen i beige kappa som vågar tycka och tänka och säga sitt hjärtas mening om saker och ting. Ha! Tala lite grann om vädret, det är ju så populärt, så har vi det gjort. Jag tycker för min del att det klagas på tok för mycket på vädret. Ja, men de gör väl så gott de kan, de stackars meteorologerna, va? De börjar ju alltid en lång stund med att tala om hur vädret har varit idag. Och där får man ändå säga, där är de skickliga. Ja, där har de nästan alltid rätt. Va? Ja, det är inte dåligt. Som har växt fram från att i en sketch vara en statist till att sedermera bli en monologfigur. Torsdagar, då går jag och lär mig baka surdegsbröd.
Ja, för det har ju gått och blivit så populärt så. Men det är en faslig tid att ta det där. Och vet ni vad, nu läste jag i tidningen att i Stockholm minsann och dag, där finns det ett särskilt surdegshotell. Men herregud, säger jag, vad de ska döpa om allting. Ja, för jag menar, det var väl det som förut kallades för riksdagshuset. Det vi älskar att, att göra och driva, att, det är ju dialekter och att härma andra språk är ju fantastiskt. Det var VM i Lahtis och vi var på topp. Finska pinnen, oj vilka minnen. På kanylen vi var för vi hade fått dropp. Finska pinnen, oj vilka minnen. Plötsligt vann vi alla lopp. Tills någon jävla svensk sa stopp för alla. Finnarna skulle kissa, visa blod. Men vi två, vi var smarta, vi förstod. När de sa till oss två att göra det, strunta vi i att kissa så vi svett. Svett väldigt rätt. Norge har ju på många sätt ofta förekommit i våra revyer och då har vi tagit fram vårt par, Greta och Terje. Då. Nu är det så här att det är flera månader kvar till bröllopet. Ja, vi vet nog det, men vi ska ha de bästa platserna för vi ska spela ett jord för dem. Det är säkert en bil som står där borta också. Var snäll och flytta på den. Bil? Åh nej, du vill gå bil hit vi. Vi tog tunnelbanan. Tunnelbanan? Vad sa du för något? Ja, alltså mullvarnsbussen. Ja, ja. Här, lite kaffe. Ja, tack. Fan, Greta, du kan inte ha din tyttekasse hängande här. Du måste sätta den på. Ja, ja, ja. Unnskyld, det är bara för Gretes pupper. Ja, jag vet. Ja, nej, men det var till politin. Ja. Oh, ja. Ni är ju norrmän. Ja, det är riktigt. Ja, ni har väl gott om pengar? Gott om pengar, ja. Hur vore det med bil och husvagn? Rullebrum med knullebox. Nej, nej, nej. Nej, nej. Nej, alltså det går slett inte det, alltså. Allt som inte kommer med som stora nummer i revyn, det lägger vi i årskalkaden och gör en snutt på. Ja, de kan ju vara 45 sekunder, de kan vara en minut, de kan vara 25 sekunder. De startade i Gysta, det var vinter, det var kallt. Pressen haka på och följde med dem överallt. Ända upp till Haparanda, 190 mil om dit. Och en jävla massa kulor de fick. Det var Fylking, det var Aschberg som tog striden för det här. Det som för så många jobbare är ett helvetes besvär. Jo, men det har varit många rätt skojiga nummer faktiskt. För de har varit rätt snälla mot oss, om man ska vara ärlig. Ja, de flyger ifrån Umeå till Jönköping. Tar sen bussen raka väggen ner till Ullared. Köper. När kvinnor vill till Ullared vill männen bara dö. Fyller sina vagnar när de står gärna i kö. Ja, männen följer efter. Och dagen blir dröjd. Ja, de suckar och de väntar. Ja, de väntar på nästa flyg. Man får väldigt mycket underhållning på en rätt så kort stund faktiskt. Vi hade en kris. Det var på sätt och vis värre än det någonsin varit. Allt det röda blev så svart. Sossar till höger, oh-oh. Sossar till vänster, oh-oh. Många sossar snabbt för. Han kom från ingenstans, en man med vett och sans. Han var så himla ball. Han kom ifrån metall. Kom dyka med Stefan. Kom hör vad han säger. Kom dyka med Stefan. För nu händer det grejer. Digi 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 ding ding dong. En sosse på gång. Digi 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 ding ding dong. Det här är en sosse song. Digi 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 ding ding ding. Här glider Stefan in. Många av oss i gänget är ju väldigt fotbollsnördar och tittar mycket fotboll, pratar mycket fotboll. Och klart att när Lasse Lagerbäck slutar som svensk förbundskapten och så blir han oerhört framgångsrik på Island och det inte gick så bra för Sverige. Då var det ju naturligt att skriva en text och be Lasse Lagerbäck komma tillbaka till Sverige. Vi ber och bönar Lasse Lagerbäck. Kom hem! Vi börjar. Glömmer allt på Island.
Sverige tog på något sätt, eller nästan ska man väl säga, efter det här att göra en kavalkad, en årskavalkad eller ett årsportby. Jag gick till parken och kände mig snäll, för det var fotboll mot Sverige den kväll. Och efter 15 Tuborg var jag ändå rätt clean. Wow, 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 det var då jag tog en lille in. Och Sverige ledde med 1-2-3-0. Jag började ana att domaren var full, för det vi kom i fatt, och då blåser han straff. Nej, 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 vad gör du nu, lille du? Jag vaknade upp dagen därpå i en cell. Jag som är så helvete snäll. I Danmark har jag nu icke en eneste vän. Wow, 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 så passar jag för en lille en. Håkan Juholt, det är ju liksom en tidsepos vi har gjort där, för att Håkan Juholt var ju en väldigt kort tid partiledare, och vi tyckte det var värt att, och vi beskrev det som en saga, hans uppgång och fall kan man säga. Han fick ett eget rum där på riksdagshuset och ett stort skrivbord, och där satt han om dagarna och skrev jättemycket viktiga saker. Vadå för viktiga saker? Ja, det kallas typ, för... Typ reseräkningar och sådana Sluta, grejer. Sluta, Alva! Skriver man reseräkning på en hyrbil, pappa? Nej. Tage, alltså så här är det att man... Reseräkning, det skriver man, Tage, om man har kört med sin privata bil. Mm. Kan man köra två bilar samtidigt? Vad är det för fråga? Jag vet. Det var väl en kombi? Jaha. Vi kan skoja och driva med precis vad som helst. Och klart, grekernas ekonomi var ju väldigt tacksam. Och då gjorde vi den med härlig uppsättning av grekiska kläder. Och vi scenen blev en grekisk taverna. Hela släkten spelar musik ikväll. Jojo klätt sig fina kjolar. Jag ska presentera. Det är farbror Dopoulos Beppos. Morbror Dopoulos Bertilos. Sen jag tycker skoj, det här är släkting från Sverige. Han är buksvågen. Han kallas Bosse, men han heter Bosuki. Ja, vi fick bjuda på grekisk glädje till ett kanske ganska tråkigt ämne, eller jobbigt ämne. Vi sitter här precis som vi brukar, och vi gör inte mer än vi måste. Än vi måste, vad måste vi då? Vi måste äta våran satsiki. Italien och Irland, Island, Portugal och även Spanien är på fall. Alla talar om att vi har väl gris, men skit i det, vi gillar gris. Vi har ju ingen orkester i våran revy. Vi är ju orkester allihop. Det innebär ju att vi har inget traditionellt orkesterdike där vi sitter och spelar. Här står jag med min bas, det svänger. Ja, basen är min bas, ja, min bas, det svänger. Du svänger med en bas. Allt börjar med en bas, det är ju klart som glas. Men är man ännu fler, det svänger ännu mer. Vi bygger på med schyssta lirare som... Jag vet att det fanns ett, det var väl norrmän, Dizzy Tunes, som körde det konceptet.
De spelade och agerade. Och det tyckte jag var fräckt och fränt. Och det har vi alltid kört. Och det har också varit ett koncept som har varit jättelyckat. Vad sysslar du med? Jag eldar pengar, ser du väl. Varför då? Vad ska det vara bra för? För att det är jag som leder kvinnokampen. Åh, men måste du elda med pengar? Ja, det är väl smart. Du är för god, Gudrun. Ja. Du, jag har skrivit en låt till dig. Ha? Nu kör vi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 100 000! 100 000 svenska kronor har hon eldat om. 100 000 svenska kronor upp i rök. Hej, Gudrun! 1, 2, 3, 4, 100 000! Nästa år tillbaks igen, då kan hon stoppa upp 100 000 i sin egen arbetsdag. Hej, Gudrun! Hej, Gudrun! Tack! Det var snöret som tog slut. Det blev smörbrist i Sverige. Och då gjorde vi en smörsång. Och vi bredde verkligen på där ordentligt. Vad det gäller allting. Kläder och arrangemang och textmässigt. Smör på brödet ger en härlig start. Smör är nyttigt, det är uppenbart. Ingen kan väl grädden klandra. Smöra för varandra. Smör gör hela livet underbart. Nu brer vi på, här kommer mera smör. Nu brer vi på. Smöret gör att sången den får för. Smöret ut i pannan fräser. Än i tidningen jag läser. Smöret i butiken. Mina damer och herrar, Magnus Uggla. Evert Taube. Magnus Uggla? Ja. Att göra ett nummer där vi växlar sång och musik mellan Magnus Uggla och Evert Taube, det tyckte jag var väldigt kul. Och det blev också ett väldigt annorlunda, väldigt speciellt revynummer. Tänk att jag dansar med Andersson. Lilla jag med Fritjof Andersson. Tänk att vi uppbjuden av en sån populär person. Tänk vilket underbart liv den är för. Säg mig, hur känns det att vara charmör? Sjöman och cowboy, musiker, artist. Säg, det kan väl aldrig bli trist. Kom i min famn och låt oss dansa. Nu är vals min Rosmarie. Natten är ljuvlig blott. Jag dansar aldrig nykter någonstans. Nej, jag aldrig, inte en chans. Att jag dansar nykter kallat undan flykter. Om du vill, utan minsta promill står jag still. Grejen med det är också liksom hur svårt det är att höra vilka låtar det egentligen är när man byter på det viset. Varning på stan. Här kommer vi som hållit igång hela dagen. Vi ska supa och slå oss och ragga brudar förstås. Då är det draget i stan och vi blir fulla som fan. Wow, wow, wow. Illa, jag mår illa, jag mår illa, jag mår illa, illa, illa mår jag. Jag mår inte bra. Björn Ranelid också har jag intervjuat. Det var en rätt så intressant sketch också. Björn, de flesta författare, de skriver ju sina alster under sina tunga perioder i livet. Mm. Gäller det även dig?
Kickan, vad väger drömmen hos en fjäril? Vad händer när den flyger för nära solen? Bränner den vingarna då? Hur många stjärnor finns det på alla himlavalv tillsammans? Andromeda-galaxen, Vintergatan. Hur brett är ett ljusår om man gångar koefficienten med 4 upphöjt i kvadratroten? Hur många traktordek har rullat till de tropiska klimaten där vattensköldpaddarna simmar i sina långa bassänger som är grunda i ena änden och djupa i andra änden? Och detta är bjärkontrast till det nordiska klimatet där igelkottarna parar sig likt handklapparande kastanjetter gjorda av de spanska inkvisitörerna redan på 1400-talet som aldrig har sett en moped rulla. Vad var det du frågade? Han är ju så verbal och kan inte sluta prata, så att det var ju bara en fröjd att få rabbla med Ranelid. Men har du verkligen kunskap på något? Kunskap, Kicka. Glad att du tog upp det ordet. Lyssna på det ordet. Låt det rulla i gommen. Kunskapens frukt exempelvis. Kunskapens frukt är ju äpplet. Den är oerhört mångfacetterade frukt. Som ända sedan Adam och Evas tid har fått folk att skratta, gråta, älska och mosa. Mosa. Jag har skrivit 4 böcker om äppelmos. Oerhört populära böcker. Äppelmos. Första, andra, tredje och fjärde mosebok. Lasse och Arne, det är två jättegoda kompisar som dricker lite för mycket öl. Men de är väldigt goda i sinnet och de har också lösningar på väldigt mycket. Ja men du Lasse, det kommer till att kosta kul det här var med i Allsvenskan. Ja, det har du rätt i. Och få ihop ett lag, det blir ju ett riktigt hästajobb. Oj. Hästajobb? Ja, det blir det. Du, jag vet en som kan bli tillgänglig och ledig framåt höstkanten. Det är en riktig stridshingst. Ja, du tänker på Erik Hamrén? Nej, jag tänker på Fredrik Reinfeldt. Fredrik Reinfeldt, ja. Stridshingst. Det sa han ju att han var. Han lade mer än vallack. Ja, det kan ligga något i vad du säger. Ja, det är klart, men då har han ju Anders Borg som assisterande tränare. Ja, men det är bra. Mm. Han är ju van att stå bakom och hålla i kulorna. Funderar mycket kring livets små och stora saker och de... kommer fram till rätt så roliga lösningar, de två. Mm. Kärringen är på mig hela tiden att jag inte får dricka så många pilsner på morgnarna. Och säger till mig att du måste trappa ner. Och sen vill hon ju aldrig längre heller. Vill hon inte? Nej. Kärligt. Ja, det är jätte... Vad gör du för att ägga upp henne då? Måste man det? Nej, det måste man väl inte, men då får du inte räkna med att komma till heller. Har du några tips? Tips? Ja. Nej, det är väl inga problem. Du bara slickar lite där kisset kommer bara. På ringen eller golvet? Det blir förbud mot att röka på krogen. Och ja, men det är klart att det måste vi ju röja av. Det är ju ett helsike nu för tiden. Sitta in i värmen och dricka ut i kylan och röka. In i värmen och dricka ut i kylan och röka. Det har ju för fan blivit livsfarligt att röka som rökförbud. Men... Varför tar du inte på dig jackan då? Jag har inte råd. Inte råd? Kostar ju 20 spänn varenda gång jag ska hänga in jackan i garderoben. Jag hade Håkan specialgjorda skor med en metallplatta under skosulan som man kunde föra över en skruv som satt i golvet. Så att man kunde ställa sig och gå ner i sån lutning framåt. Och sen resa sig igen. Och ingen begrepp hur det gick till. Kan du sätta fast att jag ska sitta här på sidan på hjälmen? Det är lite svårt, det är annat svårt när det är kallt. Men jag vill inte tappa den för då kan jag inte röka. Ja, fast du får nog böja den ner då. Du har nog fröset fast, va? Ja. Hjälp mig snälla, fan. Du är inte backhoppar eller något sånt? Hjälp mig! Vi hade på kylskåp och spis och toppmatad frys. Och det var i alla fall vitvaror som vi gjorde ett nummer som också blev väldigt lyckat. Mjölk! Fett! Plommon! I frysen!
oljefat tror jag som vi har som de har gjort spänt trumskin över som vi har hällt vatten på som var underbelysta med spotlights. Och när man slår då på det så stänker vattnet upp i ljuset. Och det blir också otroligt en läcker start. Ryska posten var, den var väldigt skojig med. Alltså det här var ju med alla de här fina kläderna som vi har haft genom alla år. Alla de här kostymnumren. Fantastiskt fina kostymnummer. Olympiska elden i Ryssland ska brinna. Kampen kan börja. Må bäst det var vinna. Välkomna hit för vi ryssar är snälla. Till spel utan då. När de byggde affärer så ville de inte bygga toaletter, kundtoaletter, som finns i nästan alla andra affärer. Men Lider ville spara pengar där genom att inte ha någon kundtoalett. Som svampa växer de upp i vårt land. Och de har sitt kongensätt. Billigt och snabbt, ja det går hand i hand. Fast det kan bli lite knäppt. Här på Lidl de byggt så pampigt. Luftigt, stort och lätt. Men det är något här som inte är rätt. På låga priser, det kan ni lita. Ja, ja. Här ska ni handla och inte skita. Nej, nej. Här kan du bara i rabatt, min vän. På vägen emot utgången. Ja, ja. Någon toalett vill vi inte rita. Nej, nej. Här ska ni handla. Skita. Ja, ja, ja. Aldrig högre än så här. Våra låga priser är i vår tyska mataffär. Fick välkomna blev ju också ett stort revynummer i Falkenbergsrevyn. Och inte minst kostymmässigt var det ju ett väldigt... Och sen var det fin sång också. Och elakt och kul. Den nya sången klingat ut. Och sagan nått sitt slut. Om en stor och liten man som bränt sitt sista krut. Inget stöd från vännerna i rapsodi i rock. Säg, de tyckte att du var en riktig bock. Du kåte chilenare. Vad tänker du med? Är det nu utan ropen eller längre ner? Din smörsång blir lenare. Din sång, den är ditt försvar. Är ditt samvete renare eller finns det kvar? Norman som blev, tror jag, världsmästare i schack och kände vi att det vill vi på något sätt fånga i revyn och då lät vi Andreas bli en lite halvtråkig schackspelare som blommar ut i en otrolig ansikt. Nu vill jag gärna träffa en partner. Det du ser är det du får. Jag satsar allt jag har på ett bräde och jag kan bli din. Om jag får, för det finns en liten grej som inget riggar mig. I want to play. Det hettar inom mig. För min våtaste dröm är att jag piskar Norge i schack när jag är klädd i lack. Ja, jag kan tänka mig att det är kul just för att jag har ganska mycket ben och snurra med. Jag har ju långa ben så
ganska gängliga, smala ben som svänger ganska bra. Det är som sagt, det är mycket ben att titta på. Man får mycket ben för pengarna. Björn ringde mig och sa att jag har tänkt att du ska spela professor i det här Kass-Auto-numret. En Einstein-figur tänkte att du skulle vara. Så spretigt hår som att han har satt alla fingrar i kontakten. Kraven är tuffa, de brukar bli bluffa. Manipulera, det är alldeles gott. Avgassystemen, de kommer från Bremen. Ibland är de kaputt. Ja! Sen fick ju det här avgasröret som det går att spela på från som var med i någon, den här vi ska ringa till Kina numret som Falkenberg gjorde för några år tidigare. Det fick ju också återanvändas och var med. Så rök strängen, så bara small där. Men det gick bra, det var bara att det ser klar ut. Varför inte kalla den för dö? Decemberöverenskommelsen. De andra tittade först tyst på varandra, men utbrast därefter en efter en. Bravo, excellente, magnifico, splendida, det namnet ska vi ha. Kejsaren, han blev överraskad och glad över deras visade generositet. Han smög tyst in på sitt tjänsterum, stängde dörren och vrålade där ut sin glädje. Prisa Gud, nu är det slut med skatteåterbäringen! Jag var lite förvånad på ett sätt över att den fick det varma mottagande som den fick. Jag tänkte att den nog kanske skulle vara lite för smal kanske. Så där en mulen dag i oktober dödde dö. Och de fyra vännernas vänner, de levde lyckliga i alla fall till nästa budgetomröstning. Så, vad kan vi då lära av denna saga? Jo, det viktigaste här i livet, det är ärlighet. Och kan du bara lära dig att fejka det kan du gå hur långt som helst. Vi vill driva med sånt som har hänt. Klassiskt revymaner att man tittar på året som gått och lyfter upp stora händelser och sätter våra vinkel och prägel på det. Jag klipper gärna fåren. Det är väl lika lätt som att raka låren. Och när du kommer in varje kväll läser vi i ATL.
De vann ju slagfestivalen Lordi. Och då gjorde vi om den låten till Momentrallen, finska. I förra året vann de så lätt, med hemska masker som luktade svett. I år vi tänkte tango i moll, för vi är stora hemska jävla mumitroll. Men vi måste säga att även hos oss är det något i dräkten vi känner. Det är inte svetten, det tror ni förstås. Perkele, det luktar ju bränn. Mumitrollen, mumitrollen, boo! Halleluja! Alla blir rädda när vi släpper loss. Mumitrollen, mumitrollen, boo! Halleluja! Alla blir rädda när vi släpper oss. Ja, alltså i numret Itsy Bitsy som Lena, eller som Hacke Skivan låt som vi också kallar den för, där hon fick liksom spela en person som verkligen lärde sig låten utan till med alla hack som fanns i denna singel hon hade. Itsy Bitsy teeny weeny yellow polka dot it, dot it, dot it. Bikini magen är far. En itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini. Så att jag skulle i filten bli kvar. 3, 4, 5, snor dig på vivitch. Rädd att gå upp ur det våta. Jag börjar undra, börjar bli blå. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Teeny weeny yellow polka dot bikini. En flick i baddräkt där midjan är bar. En itsy bitch, itsy bitch, itsy bitch, itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini. Så stackars jag, vatten blir kvar. Vi var några stycken i gruppen som satt med detta, bestämde var jacken skulle komma och så här. Och sen var det väldigt mycket repetitioner. För att när vi väl skulle framföra det här numret så gällde det liksom att ingen fick spela eller sjunga fel. Ifrån tältet in i filten. Ifrån filten ner till in i filten. Ifrån filten ner till in i filten. Ifrån filten ner till stan ut i vattnet. Ja, så kan det gå ibland. Itsy bitsy teeny som vi aldrig fick se. Fotbollskolan var ju ett dubbel som uppfanns redan upp i, när vi spelade revy uppe i Kroksered. Och som sedan nästan varit med genom alla år. Och det är Håkans på något sätt alter ego. Så jag lyfter lätt på vänster ben. Pyser ut en liten provmängd bara. Det dröjer en 8-10 sekunder. Så säger svärfar, Ludde! Yes. Han fortsatte snacka. Jag tänkte jag får köra ett test till. Lyfter på höger ben. Pyser ut ungefär samma mängd. Tar ungefär 10 sekunder så säger svärfar, Ludde! Jag tänkte det här är ju grönt ljus och jag bränner av alltihopa. Tar det 8 sekunder så säger svärfar, Ludde går därifrån innan han gasar ihjäl dig! Han är också en sån som har ett enormt självförtroende. Som han egentligen inte borde haft, men det har han. Det spelar ingen roll. Han säger fel saker och sådär, men det tycker inte han. Han är så bombsäker på sina saker. Så det är, och trygg i det och mysig på alla sätt och vis. Jag och käringen, vi har varit hos faktiskt en sån här psykolog. En sån här parpsykolog, vad heter det? Terapeut. Ja, men han var väldigt sträng. Ja, vi kom in där han bara sitter och stirrar på oss. Då pekar käringen på mig så säger hon, han lider av för tidig utlösning. Och han tittar på mig och jag säger, nej, jag lider inte av det direkt. Hur länge orkar du hålla på? Vad är ditt rekord? Man äter väl inte tiden så det är direkt, men jag tror väl att mitt rekord är 1 timme och 8 minuter. Ja, det var precis visserligen när vi gick över till sommartid, men... Han blir jag liksom inte av med. Jag har verkligen försökt att pensionera honom ett antal gånger, men... De gånger han inte har varit med så har publiken varit våldsamt besviken. Och det var så kul och så bra, men vi...
Det var för jäkligt att inte Fågelskåden var med. Jag sitter i baren på Grand och precis slått upp min första pilsner. Då in genom dörren kommer det grannaste fruntimme jag någonsin har sett. Jag stirrar på hennes ögon och gick i kors. Hon går direkt fram till mig så säger hon, det var hemskt vad du tittar. Jag förlåt, sa jag, du var så vacker. Ja, det gör inget, sa hon. För 1000 kronor så gör jag vad du vill. Va? Ja, spelar ingen roll om det är lite udda eller annorlunda, sa hon. För 1000 kronor så gör jag vad du vill. Och jag flölar ner i plånboken. Ja, det finns ett förbehåll, sa hon. Vadå? Du måste säga det med 3 ord bara. Du har 15 sekunder på dig från mig nu. Fan, så ska jag säga det med 3 ord? Ja, jag är klar, sa jag. Och gav henne 1000-lappen. Okej, sa hon. Säg de 3 orden nu. Måla mitt hus. Jag gillar ju Håkans sätt och skojar. Han är ju lite på gränsen, men det ska ju vara den typen av inslag i en revy också. För vi har babblat, vi har bubblat, vi snubblat och vi grubblat. Det är vår landetiden. Och vi har babblat, vi har bubblat, vi snubblat och vi grubblat. Det är vår landetiden. Det har varit bra hela vägen. Man stegrade mot slutet och sen avslutar man med en kanonlåt som man kan inte riktigt sitta still. Så det brukar ofta sluta med att publiken står upp och klappar med. Vi dansar i solen, wow, när vi står på vår scen, wow, och ni är oss solen, wow, och det känns så gött, gött, papparilla, papparilla. Man ler i hela kroppen och man ser på allihopa att de bara står och liksom tack så jättemycket för att ni gjorde våran kväll. Då tar man ju med det när man går hem. Man tar med den glädjen och man kommer ihåg slutet och gud vilket jag kul det var. Tack så mycket!